Välkommen till Pinga Occulto, spionbutiken som specialiserat sig på öronsnäckor och spionkameror. Innan du påbörjar produktgranskningen, kom ihåg att i beskrivningen kan du konsultera videon på andra språk, liksom kanalerna officiella försäljningsställen med världsomspännande frakt, kontaktmedia och sociala nätverk. Nanohörsnäckan är den minsta modellen av dold hörsnäcka på marknaden med en storlek på endast 3 mm och drift med elektromagnetisk induktionsteknik krage eller induktivt element sänder en induktiv våg som orsakar vibrationerna från öronsnäckorna genererar ljud. När den sätts in i örat är den helt dold och omöjlig att se imponerande. Eller hur? Dessutom garanteras säkerheten vid användning, eftersom den inte innehåller inga elektriska kretsar inuti och inkluderar en samlingsskena extraktor och extraktormagnet för utvinning av den i en tyst miljö. Är det bara du som kan höra telefonsamtalet eller ljud du spelar upp? Och det finns inget behov av att ladda öronsnäckan. Vi vet, denna teknik verkar från en annan planet öronsnäckan-modell. Nano levereras med ett induktionshalsband med jackanslutning för mobiltelefon eller MP3-spelare. Om din mobiltelefon inte har denna port kan du ansluta den med en originaladapter fungerar som ett headset. Där man hör genom öronsnäckan och kommunicerar via mikrofonen som är inbyggd i induktionshalsbandet. Du kommer att kunna ringa telefonsamtal utan avståndsbegränsningar eller spela upp ljud. Till exempel inspelning och justering av volymen på din mobiltelefon eller MP3-spelare för att fungera kräver 2. 9-volts batterier ingår ej och kom ihåg att induktionshalsbandet alltid måste vara på plats. I kragen som är dold under kläderna, dess autonomi är cirka 4 timmar beroende på. Volym nanoöronsnäckor innehåller en extraktionsmagnet och 2 nanoöronsnäckor. Magnetiserad i en plastpåse är det viktigt att skilja magnetuttagaren från öronsnäckorna. Vi kan separera varje del med nageln också inkluderar induktorn. Krage delas i 2 delar och om du har valt satsen med extern mikrofon ingår adaptern och den trådbundna mikrofonen. Innan du börjar använda produkten rekommenderar vi att du kontrollerar att du använder en originalprodukt från Pinga Occulto genom att kontrollera att logotypen är densamma som på produkterna och genom att köpa från en officiell försäljning. Du kan kontakta oss om du har några frågor. Glöm inte att läsa instruktionerna online för mer information. För att komma igång koppla ihop de 2 delarna av induktorkragen med de röda kontakterna genom att kontrollera att de är korrekt riktade och att den röda kabeln och de svarta matchar. Anslut sedan varje 9 volts batteri till var och en av 2 anslutningar av induktionskragen. Kom ihåg att batterier inte ingår i induktionskragen. Redan är på och förbrukar ström från batterierna. Så kom ihåg att inte lämna dem påslagna. Ansluten när den inte används räcker i cirka 4 timmar beroende på volymen. Anslut nu din mobiltelefon eller MP3-spelare till jackporten och använd en adapter om din telefon inte har någon sådan. Port på iPhone är det mycket viktigt att använda en original Apple-adapter för att det ska fungera. Korrekt med telefonsamtal om din sats innehåller en extern mikrofon som du måste ansluta. Induktionshalsbandet till den gröna kontakten, mikrofonen till den röda kontakten och anslut den sedan till din mobiltelefon eller MP3-spelare för att kontrollera att den fungerar. Placera induktionskragen på ett bord och placera den på bordet. Extraktionsmagneten tillsammans med de 2 nanoöronsnäckorna i horisontellt läge och fastlimmade på kragen. Den hoprullade induktorn spelar sedan en låt på högsta volym. Och kommer ihåg att ta bort du kommer att märka hur de vibrerar eller låter på låg volym när de är klistrade vid din mobiltelefon. Induktorkrage detta indikerar att den fungerar korrekt. Om du inte får vibrationskontrollen anslut batterierna till halsslingan och testa med en annan mobiltelefon, dator, surfplatta eller MP3-spelare. När allt är klart för att sätta i nanohörsnäckan är det lämpligt att rengöra örat innan du sätter i hörsnäckan med tops eller öronrengöringsspray. Ta först bort en hörsnäcka och vrid huvudet 90 grader så att vänster öra, där vi ska. Inloppet på öronsnäckan ska vara vänt uppåt. Släpp sedan ner öronsnäckan inuti örat och håll kvar positionen skaka på huvudet och gör cirkulära rörelser. Tills du känner känslan av en vattendroppe som faller in i örat och örat täpps till kan vara det nödvändigt att upprepa det flera gånger tills rätt introduktion uppnås om vi vrider huvudet. Motsatt sida genom att sätta din hand och öronsnäckan kommer ut lätt, kommer inte att vara. Korrekt insatt med en hörsnäcka i vänster öra är vanligtvis tillräckligt. Och det är vanligtvis tillräckligt att introducera en hörsnäcka i höger öra. Och det är vanligtvis tillräckligt att introducera den andra i höger öra kan göra att hörsnäckan lossnar. Även om det rekommenderas att använda, eftersom vänster öra
höra vanligtvis hör bättre. En höger öra kan vi prova med höger öra. Det är inte tillrådligt att försöka trycka på öronsnäckan med en bomullspinne eller liknande eftersom detta inte kommer att uppnå. När hörsnäckan är ordentligt insatt i örat kan hörsnäckan placeras i örat. Kitt på kroppen och kom ihåg att induktionskragen alltid måste vara på halsen för att överföra. Ljudet till öronsnäckan kan vi forma det och använda tejp för att anpassa det till öronsnäckans form. Våra axlar och att de inte rör sig under användning. Har induktionskragen en integrerad knapp multifunktion för att besvara eller lägga på telefonsamtal eller spela upp och passa inspelningar. Denna knapp och mikrofonen bakom knappen fungerar inte när adaptern används. Men vi kan styra den direkt från mobiltelefonen. För att dra ut nanohörsnäckan placerar magneten. Utdragaren vid basen av avdragarstången vrid huvudet 90 grader. Och för in stången i en annan mycket effektiv metod för extraktion är att placera extraktionsmagneten i början av kanalen och skaka på huvudet när du håller kvar positionen. Kom ihåg att rengöra öronsnäckan med en ren trasa. Vatten eller isopropylalkohol efter användning och koppla ur 9 volts batterierna så att de kan. Tveka inte att kontakta oss om du har några frågor eller behöver hjälp. Du kan skriva till oss på något av de sätt att kontakta som beskrivs i beskrivningen eller på vår webbplats tills nästa spion kommer ihåg att använda dem etiskt och i enlighet med gällande regler.